Güvenliği gamın bey mi de gorince. Vafay. Vit hüç moçya kar. Bort med labbarna. En god avföring är den bästa huvudkudden. Du vill ligga med mig, men det går inte. Vad i all sin dag har de lagt min försag? Jag har fått någonting i lårbenshalsen. Ligga med mig. Ja. Men det går inte. Nu måste jag gå och rensa trumpeten. Ligga. Vad i all sin dag? Ligga. Ja. Ligga. Oj, oj, oj. Men det går inte. Ljumsbrock. Du vill ligga med mig. Mandelbiskvier. Det går inte. De gillar inte jag. Du vill ligga med mig.